Oh yeah, I'll follow you. Let's go neutral. Oh. Imperial Dreams. Gör de någon jävla kylvåld där uppe? Ja, ah, det är det. Det där är jag spelat. Alltså. Det här är vi favoritklan i hela världen. Här, förlåt. Nej! Han är inget så du. Nej, jag tycker vi är en happy one. De träffar varandra mer än de träffar mig. Helt död. Jag lockar av en. Vi ska inte göra så att Pjonkan tar den här. Eller nej, eller att jag tar den här. Så bara springer ut. Du är inte död. Nej, de slår ju varandra. Och så springer ni direkt mot fästlingar. Det är en grupp. När vi gankar oss så tycker jag att vi ska springa in och... Borde vi inte springa med vår grupp till Estland? Alltså har de något mer som ska vara Estland? Det är ju jävligt mycket mer värt, det är ju brottet. Vad är Estlingar det? Det är söder om Marsha. Vänta. Det är den här öden, söder om Marsha. Alltså ska vi gankar? Nej, jag ska ganka alla de här. Får du inget dåligt samvete då, Bianca? Nej. Inte då. Det här är väldigt roligt. Ja, alltså han har tagit... Jag har bara bytt. Det är det enda jag har gjort. Han har inte tagit ett enda skada. Det är den naked som vässar han. Vicious. Bara en gång. Ja, men han får ju själv ta hand om det här. Vissa. Jag har lagt en massa allt. Ja, men tänk på hur mycket de kommer att farma. De kommer fortfarande att farma. Tänk på hur lång tid det tar. Jag hittar den. Okej, jag skriver till den här riktigt fint. Jag har inte den alltså, jag ska inte läka om jag ska få den. Ja men alltså, Pjonkan. Jag tror alla är döda nu. Kan vi läsa en mage själv? Nej, restar de där uppe? Hade de väl allt till? Det var en som ramlade ner innan jag bara dör den. Alltså jag orkar. De är luriga de här jävlarna, du vet. Kan inte vi bara ressa dem och duellera dem en timma så de blir okej?